Det finns ett pris som ligger mig extra varmt om hjärtat. För det hade nog inte funnits om det inte var för mig. Och mina 26 stycken läsbloggar som jag gjorde där 2008. Det är nämligen priset Årets lärare. Jag fick det som lärare och i 2008 i Webbstjärnan. Grattis, Scott. Ja, det är så här, jag jobbar fortfarande av det priset eftersom jag sen då blev anställd och fick ta över det här projektet. Så att jag fick inga pengar utan jag fick snarare ett jobb. Roligt jobb. Ja, jätteroligt jobb. Ja, det är bra. Men i den här kategorin så har vi också öppnat upp så att det inte bara juryn som kommer med nominerade utan man får nominera utifrån. Och här hade vi ett antal lärare som blev nominerade. Och några av dem finns representerade här hos oss för vi bjöd in alla nominerade lärare. Men i slutändan så föll juryns val på en pedagog. Ska du läsa motiveringen? Jag kommer att läsa motiveringen och den lyder. Årets lärare i Webbstjärnan 2016, för att hon är en sann eldsjäl som gärna sprider sin glöd till kollegor, är allt med målet att alla ska blogga. Och vinnaren heter... Oj, här hade jag lite mer information. Vad schysst. Det går fort här nu. Ska vi se om vi kan få fram det. Veroni Leonord! Grattis! Här har vi ju Veroni ifrån Hallsberg, var det inte så? Tar väg upp här, va? Tar en högersväng och kommer emot det här fina priset av Kristina. Veroni, här finns det bara en enda fråga att ställa. Det är den gamla klassiska sportfrågan. Hur känns det? Ja, orimligt. Det måste vara helt... Alltså, tänk, alltså, lärare och så årets lärare. Och hela, vad är det liksom som händer i dig just nu? Ja, jag vet faktiskt inte. Det är, jag tycker det är overkligt och så tycker jag det är konstigt att stå utan barn. Jag tycker de skulle vara här. Du får prata in där och så får du säga något fint till dem. Ja. Hej Stoftsätterskolan. Ni är bäst. Jag som har följt ditt arbete i några år. Och det kanske några andra också har. Vi vet ju att du har ju stått på den här, eller du har aldrig stått på den här scenen förut, men du har skickat upp elever på den här scenen förut. I vilken prisklass brukar du ta hem priset? Klassblogg. Mm. För du är en fena på att driva klassbloggar. Hur många klassbloggar är du liksom... Du är inte ansvarig för dem, det vet jag. Men hur många har du satt igång i år? Jag vet inte faktiskt. För du sätter inte igång egna klassbloggar så mycket, utan du sätter igång dina kollegor som sen klassbloggar. Ja. För det är också de som har nominerat dig. Ja, vi har på Stocksätterskolan så har alla årskurser och alla fritidshem har bloggar hos oss. Mm. Plus att vi även sprider det till förskolan och andra skolor. Vad är det bästa med att använda bloggen i undervisningen? Elevers delaktighet och inflytande över lärandet, tycker jag. Mm. Så är det. Så om ni inte har sett en klassblogg förut så tycker jag att ni ska googla in på Veronis Etter. För den är helt fantastiskt rar. Den finns kvar. Ja, den ligger fortfarande. Stocksätterskolan.se, där ligger alla våra bloggar också. Så kika gärna in. Finns den fina hejaramsan där också? Ramsan om skolan? Ja. Det ligger också där. Ja. Skulle man kunna höra en liten... Nej. Men jag vill väldigt gärna hälsa till alla elever på skolan och mina underbara kollegor och min fantastiska rektor. Mm. Stort grattis. Jag måste få ge en kram för det ingår också i det här priset. Då vill jag också ha en kram. Bra jobbat! Hälsa hela gänget från Hallsberg.